Idag ska vi göra en smashed taco burger, kallar de det. Låter det intressant så? Häng med! Tjenare, välkomna! Nu är det semester, skål på er! Fyra veckor, härligt. Tar man ett bröd och så tar man färsen, högrevsfärs. Smashar vi ner den på den, så. Och fiffigt här, jag har lagt bröden här i. Vi börjar med att göra fyra stycken. Smashed taco burger kallar de detta. Jag har sett på TikTok och sådana här ställen. Har du TikTok? Så, och så tar vi lite salt. Peppar menar jag. Peppar. Och så ska vi ha lite salt på också. Så. Och sen lägger vi dem i den heta stekhällen bara. Rakt ner så bara. Sen smashar vi dem en gång till. Så. Det här blir nog gött då. Då tar vi ost. Alltid lika svåra att öppna. Kör man på hamburgaren ungefär 2 minuter. Då förbereder vi osten här. Ja, det behöver nog bli varmt här, va? Det är ett rätt ord. Saftigt. Sänker vi ner värmen lite där. Lägger vi en ostskiva på varje. Hur ligger det ofta här? Jag vet inte, vi pratar om det just nu. Ja. Så, och sen så tar vi den här brännan. Det är så varmt så man ser inte lågan. Den var varm. Jag ser ju lågan här. Mm. Men jag ser den inte här. Jag står i en annan vinkel. Så. Och så börjar väl bröden få lite färg här nu. Är du smakare än femåring? Ibland undrar man ju. Så. Sen har vi en hemmagjord vanlig hamburgardressing. Recept finns på när vi gjorde smash burger, tror jag vi hade det receptet. Är det klart? Nu är det klart. Det gick jättefort det här. Så. Vi gör som så att vi stänger av stekhallen lite, så steker vi de andra sen. Då gör man så här. Tar man lite lök på. Nu gillar ju inte du lök. Jag gillar lök. Då har vi lite lök på din med. Så. Så att man har lite sallad. Det blir det som en Big Mac detta. Samma recept.
Så. Det kommer ett hårstrå där. Sen gillar jag ju gurka också då. Jag tror inte gurka. Det gillar inte Abbe, det vet jag. Och så lägger vi lite sås på då. Jag ska också ha sås. Ja, det är klart. Så. Så tar man den så här. Det är din. Ja, det är din. Så. Och så tar man den så. Ja, den är inte varm. Det bara rinner lite. De blir väldigt juiciga. Juicy. Så. Cheers. Skål. Mm. Det var gott. Det påminner faktiskt väldigt mycket om Big Mac. Ja. Men det blev ganska vattnigt. Mm. Mm. Jag städar upp och äter färdigt här sen. Mm. Enkelt. Det var väldigt gott. Det var lite papper. Alla blir bara bättre. Då önskar vi en trevlig sommar, så syns vi snart igen. Det kommer fler avsnitt, så hej på er! Hej, hej! Adjo! Och en sak till. Glöm inte att prenumerera.